Så då var det dags för ett nytt eh, avsnitt med frågor och svar. Och eh, idag så är jag som vanligt Caroline här till min hjälp som och jag tycker att detta är ju jättekul att du är med och hjälper mig med de här svar. Jag är jätteglad att vi har fått bra feedback. Vi har fått feedback och mm. allt från att det är fantastiskt att Caroline är med och ställer de där frågorna som jag kanske själv har fått ställa. <hör> men vi har också fått feedbacken så här, 65 minuter, det är ju typ som Sagan om ringen, extended version. Du kanske vill hålla det lite kortare. <hör> så ja, att men jag... det är det precis det vi ska göra nu. Vi ska hålla det lite kortare. Ja, och kanske ha lite mer tema också kring avsnitten. Ja, så mm. jag tänker att eh, idag så ska vi prata lite kring, kring fastigheter och lite, lite utomlands. Lite utomlands. Mm. Ja men jag tänker så här, vet du vad, det är lika bra, vi kör! Ja. Jo, här kommer en fråga från Örjan. Han skriver så här, förutsatt att Sveriges ekonomi klappar ihop ordentligt, vilket jag inte alls håller för otroligt. Hur gör jag för att ha ett sparande som behåller sitt värde och är nåbart? I en större lokal ekonomisk krasch påverkar säkert fondvärde men även fondbolagen själva, webbportaler med mera. Mm. Jag är ute mm. efter utländska möjligheter till att spara som ett bra alternativ. Ja. Risk, riskerna. Alltså jag, jag tycker att det där är en jättespännande fråga för det, det är jättesmart att tänka så att ja, man ska inte lägga alla äggen i samma korg. Men jag tror att tyvärr så är det så här lätt att trilla i diket för jag har själv gjort det där ett par gånger i det resonemanget. För att, så jag skulle säga, påstår jag, att många av liksom, aktiemarknaden, börsen i världen idag är ju totalt sammankopplad. Man mm. brukar ju säga så här eh, att får USA att hicka så får vi liksom förkylning här för att eh, vi är så beroende av alla andra ekonomier. Så kommer <coughs> marknaden kommer inte krascha lokalt i Sverige och vara bra utomlands. Utan jag tror snarare det sannolika scenariot är att marknaden kraschar utomlands och det kommer bli värre i Sverige. Eftersom vi är liksom som flötet på ett gungande hav och vi, vi är alldeles för, för liten ekonomi för att kunna stå emot eh, liksom hur omvärldens ekonomi ser ut. Så att jag tror att detta är mer en fråga om eh, tillgångslag än vad det är fråga om till exempel att, oh, jag ska ha utländska aktier eller utländska fonder eller ha pengar hos utländska fondbolag. Utan hur, hur, jag, hur jag har resonerat kring, kring detta, för jag är ju så här till skillnad från vad många tror, eh, så är jag ju en ganska stor fegis med mina med, eller med vårt sparande, ska jag ju säga. Eh, och då, då tänker jag att det finns liksom att snarare titta på de här ekonomiska klimaten. Att eh, titta på att men det finns typ eh, antingen tillväxt som många säger att mm. vi är i nu, att företagen växer, de går med vinster, de ökar i värde aktierna ökar i värde, de delar ut vinster. Och då mår ju aktier bra. Sen har du ju recession som är då motsatsen då allt sjunker i värde. Och då spelar det nästan ingen roll vilka aktier du har, för aktierna kommer att gå ner. Alltså man brukar prata om att typ 85 av avkastningen ges av tillgångslaget, inte av den enskilda aktien eller den enskilda investeringen inom tillgångslaget. Och där är aktier ett tillgångslag. Eh, och i då pratar man om tillgångslaget kontanter. Alltså då vill man ju ha pengar i lågkonjunktur. Så redan där, är, är man rädd för kraschen, då är det bättre att ha pengar, en del pengar investera, och en del utanför, mm. än att försöka sprida det utanför på olika börser. Och sen så har man ju två klimat till och det är det man kallar för inflation när pengar minskar i värde och deflation när pengar ökar i värde. Och där blir det också så att inflation då minskar pengarna i värde. Och det är det som Riksbanken har ett mål om att vi ska ha 2 Och då på sig sådana situationer är det bättre med reala tillgångar, alltså till exempel guld, fastigheter, skog, alltså saker som man kan ta på som har ett värde för människor oavsett vilken prislapp vi sätter på ett hus kommer alltid vara ett hus. Mm. Liksom en skog är alltid en skog eller mark brukar man också prata om. Så att då är det bättre att diversifiera in i de tillgångslagen Och sen så har man ju då deflation eh, då pengar ökar i värde och, och när pengar ökar i värde så är det så att om jag lånar ut 100 kr eller du lånar ut 100 kronor till mig. Ja. Om pengarna ökar i värde så är det ju bra för dig för att då är din skuld, alltså den, de, de pengarna du har lånat ut till mig ökar i värde och det är väldigt dåligt för mig som har ett lån. För det betyder att mitt lån växer snarare än att minska i värde som det gör med inflation. Det, detta är ju varför politiker är så här superrädda för deflation, vilket egentligen är bra för oss eh, som faktiskt har lön och, och så. Här. Att våra för, pengar blir värda mer. <coughs> ja. Ja, precis, för att mm. då kan vi handla mer för våra pengar. Mm. Alltså för deflation som betyder att priserna de facto sjunker. Mm. Med, mer eller mindre. Så att det är en bra grej, men det är väldigt dåligt för de som har lån och stater är ju typiskt sådana som har lån. Så deflation är dåligt. Det är därför man är superrädd. Och detta är ju det resonemang som rikets sammansportfölj bygger på. Att man säger så här, jag vet inte vilket, hur framtiden kommer att se ut så därför lägger jag lite i varje. Så blir det lågkonjunktur då har jag kontanter. Blir det inflation så har jag guld. Blir det eh, deflation så har man långa obligationsfonder. Liksom, att man lånar ut pengar till andra på lång sikt. Mm. Så att det är, tror jag är ett bättre, eh, bättre sätt att tänka kring riskspridning. Ja. Make up <laughs> ja. ja. Jo men jag, jag börjar fundera på om det inte finns någon ekonomi som liksom är mer resilient, liksom, eh, som kan stå emot. När, om vi säger att det skulle gå mycket dåligt för USAs ekonomi mm. Ser det problem? För att USA står typ 60% Skulle Kina kunna stå emot det eftersom de har en, en, en rätt stark tillväxt? Väl? Eller jo men, men eller? De, de är ju också kopplade, alltså, vem är det som äger statsskulden i USA? Det är ju typ Kina. Ja, så okej, börjar så USA gå dåligt, så. ja då sitter ju de, Kina, med en dålig balansräkning. Alltså, så att, och mycket av kapitalet flyttas ju Så jag skulle säga att alltså, den, den som står trygg, alltså det är ju typ som i alla kriser. Alltså den som har, är obelånad och som har pengar på kontot och har spridda tillgångar. För att man kan Finns alltid... det någon sån? Ja, är det Warren ja, Buffett? Ja, alltså typ. Han sa ju 1987, tror jag det var, när börsen kraschade då hade han ju väntat på det där i flera år, haft massor av pengar på kontot, varit obelånad. Och så frågade ja, han... Han verkar ha gud, han är så sjukt disciplinerad. Och så, så frågade han så här, men hur känns det? Och då var han väl inte så politiskt korrekt, för då sa han så här, jag känner mig som en kåt tonåring i ett horhus. Uff, <laughs> liksom. gud, gud. Det var inte så smakligt. Det men, men, det var liksom men vi här, förstår liksom, principen. Liksom, han, poängen ja. gick fram liksom. Han hade väntat på det där skit skitlänge. Ja. Okej. Ja. Ja. Det är svårt att gå vidare från den. Nej, men vi får bara försöka på ja. något vis. Ska ta nästa vi tar fråga. det här med kreditkort och vilka som är vanliga utomlands och inte så mycket i Sverige. Mm -hmm. Här är en person som har frågat, vet du vilka kreditkort som är vanliga i andra länder? American Express till exempel används inte så mycket i Sverige. Vad tror du är anledningen till det? Ah, alltså det, det är nog faktiskt jätteenkelt. Anledningen till att American Express inte är populärt i Sverige är för att om du är handlare och ska sälja någonting med kreditkort så betalar du, tror jag, 3-3,5% på American Express. Och detta var för ett par år sedan så jag kan ha fel på exakta. Men jämfört med alla andra där du betalar typ 1% eller 1,25 så är det tre gånger dyrare för dig som handlare att använda det kortet. Så att kan du när ta... det kommer in kunder med American Express då ja. blir du inte så glad. Nej, så det betyder att om du säljer någonting för 100 kronor och du har betalt 50 kronor för det så betyder det ju att du har 50 kronor vinst. Mm. och Om du då betalar med ett vanligt visakort då får du behålla 49 av de 50 kronor i vinst. Betalar med ett American Express då får du bara behålla 47 kronor. Och det kan ju bli ganska mycket, det bli i, det alltså mycket pengar. Ja. Så att det där är ju därför mm. den inte är så himla poppis eh, i, i, i Sverige. Sen tror jag att det beror på också att i Sverige så har vi en väldigt, väldigt mogen kreditkortsmarknad. Det är ju därför som jag gillar till exempel Nov-kortet. Eh, att vi har så här nisch-företag eh, nisch, eh, som poppar upp med kreditkort för att vi i Sverige är så himla vana att betala kort. Alltså Jag har ju typ aldrig kontanter på mig när jag, när jag går någonstans. Nej. Sverige börjar ju bli kontantlöst. Ja, och, och det där kan man ju också ha åsikter om. Det är ju många som driver så här kontantupproret. Jag tror till och med det är före rikspolischefen, jag träffade honom i Almedalen. För att problemet är att när vi inte har kontanter längre, då har vi ju liksom satt oss i knät på bankerna. Mm. För att då bestämmer ju de allting och swish är ju också en sån fantastisk grej, som den är gratis. Ja, den har verkligen underlättat för många. <laughs> Precis, men vad händer när vi inte har några kontanter längre? Och då kan ju de ta en procent på varje överföring. Liksom. Och, och, och plötsligt så sitter man och där och man har inga alternativ så att det är liksom där blir kokad långsamt. Liksom. Så att jag vet inte, jag är inte helt positiv till det. Du är inte helt positiv till att vi har att att vi ha kör allting på, på, Nej men att vi, ja, att vi slutar använda kontanter och att vi bara använder kreditkort. Och med det sagt så var ju i Tyskland där för två veckor sedan eh, och sjukt störigt att man inte kunde använda kreditkort. Alltså... För du är van vid det? Ju. Mm. <laughs> ja precis. Så att... ja. Jag vet inte Men varför ute. vill man att det ska vara kontantlöst samhälle? Är det... För att det är enklare att ha kontroll. Och de som, som står upp för det här kontantupproret ja. Vad är det de vill? De tror att det blir svårare för vissa grupper. Jag har läst lite grann om ja, det. Ja, alltså jag kan inte det heller utan nej. det får man kolla på det här kontantupprorets hemsida. Men de har väl massa bra grejer, jag, jag lyssnar på oss så säga, ja, det, det verkar rimligt. Men mm. det handlar om, till exempel om integritet. Alltså ja, handlar det om kontanter det så kan du inte spåra det. Och då kan ju folk säga så här, men jag har ändå inget att dölja. Nej, jag har inget att dölja, men jag löser dörren på kvällen i alla fall. Ja, det är kanske inte riktigt samma sak. Ja, jag tycker Ja, vi tar ja. nästa fråga. Ja, men jag skulle bara säga en sak att jag har ju haft såna här, ska man säga, en romantisk bild på liksom American Express-kortet. Alltså. Eftersom det var, när jag var yngre så hade vi parabolantenn och då var det mycket reklam på ja. De här tyska kanalerna och ja, vi hade Sky och sånt som var mycket så, det var affärsnyheter och sånt och då, då tyckte jag att American Express det verkar ju vara sånt himla lyxigt kort. Ja liksom. men så är det ju fortfarande, de har ju det här platinum och black card och alltså mm. så här och där, där är ju massa, massa fördelar, men det är dyrt. Alltså, jag som är så här att man ska tjäna pengar på sitt kreditkort. Alltså American ja, det är Express. Oss, nej, alltså då, du vet, då betalar man 5-6000 per. Sen vet jag ju folk som har det som älskar det. Man får så här concierge service. American Express köper upp biljetter till konserter så att man kan liksom ringa till ja, dem och då kan från få en konsert. Det på vad man, man sysslar med och vilken typ av liv man har. Ja. Vill man tanka sin jakt för liksom ett par hundratusen dollar så kan man göra det på sitt American Express. Liksom. Ja, härligt. Okej, okay. mm. men vet du vad? Vi förflyttar oss till fastigheter utomlands. Mm. För här kommer en fråga från Sofia. Mm. Hon skriver så här. En vän kommer att berätta berättade att hon tänker investera i en fastighet i Teneriffa. Hon säger att priserna har legat lågt och på väg uppåt nu. Mm. Man får gå via en firma och det är den typen av lägenhet som man kan hyra ut stora delar av året. Mäklaren tar såklart en ganska maffig andel av vinsten jag tror hon sa 20 till 30 mm. Vad tycker du om den här typen av investering vad gäller risk kontra vinst? Bra, jag, jag skulle nog... Här, här kommer subjektiv åsikt. Pratar man med någon annan så kommer de säkert säga annorlunda, men min avsikt är att jag ska nog inte se det som en investering utan se det som en konsumtion. Jag alltså, känner minst tio personer som har olika hus eller boenden utomlands och jag tror ingen av dem går med vinst på det totalt sett, särskilt inte om man tar hänsyn till alternativavkastningen. Det vill säga att okay, om jag har en miljon i mitt hus i Portugal eller jag har en miljon på, i aktier. Så, så om jag bara får ut 10 000 på mitt hus och får 70 000 på min aktier, det betyder att då har jag en alternativkostnad på 60 000. Där huset. Huset. Mm. Och tar man hänsyn till den alternativen, så är det väldigt, väldigt få som, som går med vinst. Och man säljer ju alltid in attraktivt område, man kan hyra ut det och sånt. Ja, det stämmer ju. Men grejen är att man säljer ju hundra sådana attraktiva lägenheter för att få affär i det. Så det betyder att en potentiell hyresgäst har ju hundra lägenheter mm. som det ska spridas ut på. Så det är väldigt, väldigt svårt eh, på, på det där sättet. Och, och om man betalar höga avgifter för att någon ska sköta det och sånt. Så att jag, jag tror att det är svårt och det spelar nästan ingen roll. Jag vet folk som har hus på Filippinerna, i Portugal, på Cypern, i Grekland. Jag har ju kompis som har i Turkiet. I Turkiet också. Som skaffade faktiskt en lägenhet för att kunna hyra ut. Men det har ju blivit mer och mer att hon åker dit med sin familj. Ja. Och det blir deras stort, och de älskar att vara där och, tänk och liksom vill lära sig språket. Men de tänker nog inte mer att det kommer bli så att de tjänar så mycket pengar Nej, och det, det är därför jag säger att det är en konsumtion. Jag säger inte att man inte ska göra det, man ska göra det för att man gillar stället, man kan åka dit. Alltså vi har ett par kompisar, Lennart och de, de gjorde ju så att de blev delägare i ett hotell i Portugal. Men då älskade de själva det här hotellet och åka dit mm. och bo i det och liksom spela golf. Och sen var det ju mycket smartare att vara delägare i ett hotell, för då har ju de en marknadsföringsorganisation etc. Så jag tror att ska man köpa ett boende utomlands, då ska det primärt vara för att man gillar det själv, för att det ger mervärde, för att man vill vara där. Och kan man hyra ut det så är det en bonus. Mm. Uh, inte, men in, jag skulle inte se det som en investering. Är det någon som har gjort detta framgångsrikt så får man gärna kommentera. Ja, det hade varit kul att ju. På, på bloggen, oavsett om du lyssnar på detta i poddform eller ser detta klippet på Youtube. Kommentera gärna på bloggen så att vi får se om det är någon som, ja som, oh, mm. detta är en klockren affär, jag har tio lägenheter utomlands, det går som tåget. Jag är, jag är skeptisk. <laughs> minst att att vår förre um... Hyresvärd. Ja hyresvärd, han hade ju köpt hus i Miami och det gjorde han, jag tror det var när, när priserna, var i en stor lägenhet i Miami, ja. när de hade gått ner väldigt mycket. Ja. Men han bodde ju där själv, under ja. perioder av året, så att det, är ja. samma. det är samma. Ja. Men jag tror också han gjorde det för att han tänkte att han skulle investera lite. Ja, ja men man tänker det låter som en, som en bra, bra affär men det är, det är svårt. Alltså, det är svårt med fastigheter utomlands. Jag, jag tror generellt uh, att det är det. Ja. Vi vill gärna höra kommentarer i alla fall. Ja. ja. Om det är någon som har en annan åsikt. Ja. Okej, okay, men vi... Uh... Du behöver inte berätta att det är nästa fråga utan bara ta nästa fråga. Nästa liksom. fråga. Nu Segway in fråga. till fastigheter i, fastigheter i stort. Eh, här är någon som undrar över om det finns en bra bok om fastigheter? Fastighetsinvestering? Om du har någon bra källa? Nej, alltså den som är bäst på att introducera konceptet, eh, det skulle jag säga är Robert Kiyosaki i den här Rich Dad Poor Dad och så här. Men grejen är att det funkar inte riktigt på svenska förhållanden. Alltså de amerikanska böckerna de är jättebra för att få en upp på tankesättet. Men till exempel i Sverige så har vi inte ägarlägenheter i någon större utsträckning. Bostadsrätter är svåra, som är det uppenbart, att man köper och hyr ut. Men det får man inte lov att göra hur som helst. Och hyres, eh, hyresmarknaden är väldigt reglerad i Sverige. Så att det går inte att ta de här böckerna rakt upp och ner. Utan <coughs> jag brukar säga så här tips för folk som vill starta med fastigheter. Hitta en fastighetsägare som har gjort resan och se, liksom kan de lära dig gå i deras fotspår? Fastighetsägarna är en bra branschorganisation där man kan träffa just fastighetsägare. Och vill man investera i fastigheter annars så alltså det finns det många olika sätt att göra det på. Vi har ju också Robin, en av våra kompisar, som är jätterolig. Han är, han är, nu har han precis fyllt 30, men de senaste åren så har han ju köpt villor Mm. För han var så här, bostadsrätt funkar inte med villor, då kan jag ta den och hyra ut den och sen så tjänar han ett par tusen lappar på varje villa. Och sen han har ett par stycken? Ja, det är rätt liksom så här udda ställen. Det är liksom inte så här centralt Malmö utan det är lite så här ute, ute på landet, liksom så här 45 minuter utanför Malmö. Uh, och det och roliga med... på landet! Ja. ja men det är ju ute på landet, det kommer man säkert få skit för det. Men, uh, men uh, och sen var det ju roligt att han ska säga, liksom inte ett så här klassiskt jobb utan då flyttade han till Thailand. <laughs> och sen så lever han gott på de mm. inkomsterna där och från sina andra projekt där han jobbar med Men Man kan oss. säga att han har investerat utomlands. Nej, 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 det kan man inte. Och så är det så himla roligt att se, liksom, här, alltid solbränd, kommer och liksom, mm, ha, har det, det ganska, ganska nice. Så att det var ett sätt, ett annat, vi har ett kompispar, Anna och Fredrik, de köpte ett hus med tre lägenheter, tror jag, eller två lägenheter och flyttade in i den ena, hyrde ut den andra. Och tjänade bra med pengar för det är ju extremt skattemässigt förmånligt. Och det var ju den, vi har en artikel här på bloggen också med Jakob och Isabel, där de pratar just om det här med privatuthyrning. Där det är väldigt lönsamt och ibland pratar vi i Sverige att vi har höga skatter men liksom det där är extremt lönsamt subventionerat. Man kan ha avkastningar på upp liksom typ 70%. Sen är det svårt att skala det större. Och sen finns det väl två alternativ till och det är ju typ fastighetsfonder och sådant eh, som investerar i fastighetsbolag eller investerar i fastighetsbolagen direkt. Men det där är ju ganska knökigt eh, kan jag ju uppleva för att då investerar du mer i företaget än i fastigheterna. Och då, då får man ta hänsyn till liksom så här, deras belåning, och räntan upp? Mm. så får ju många fastighetsbolag det väldigt eh, knökigt. Jag vet att Corno och Lars Wildein, skrev en artikel om Oscar Properties som är då en fastighetsaktie. Och den har ju liksom, eh, han tror jag skrev redan vara våras att detta är en fantastisk blankningskandidat, detta kommer gå åt skogen. Och det ter ju sig som att han får rätt och det är ingen rocket science i det. Det sista sättet skulle jag ju säga det är ju typ Tessin som är en av dem som faktiskt är med och sponsrar på, på bloggen. Där, där man kan få vara med, där det är en annan utvecklare som driver projektet, en fastighetsägare som ofta har lång erfarenhet. I Sverige då? I Sverige Och så kan man piggybacka, så alltså man kan göra det att man går in med kapital. Och då är man ju direkt investerad i, i den här, ofta fastigheten. Ja, så att det där är ju en en affär som, som, man kan, som man kan testa. Så, och Tessin har faktiskt ganska bra utbildningar också om man vill investera i fastigheter. Så mitt tips är där, eh, och där skulle jag gärna vilja be dig, gillar du detta jag berättar om Tessin, använd länken som finns i samband med poddavsnittet eller på bloggen. För då är det så att det kostar inte dig någonting, men om du anmäler dig på deras hemsida med, via den här länken så får vi en liten ersättning eh, som gör att vi kan, vi kan spela in de här poddavsnitten liksom en torsdag förmiddag istället för att liksom vara på något annat jobb. Liksom. Mm. Ja det är väl det jag säger om investering i fastigheter. Men fastigheter det kan också vara land eller? Eller vad kallar yeah. man det då? Ja alltså man kallar ju det faktiskt för en fastighet yeah. men då tänker jag, då är det inte mark. liksom, det är mer juridiska beteckningen fastighet. Jag brukar ju kalla det för mark eller skog eller jordbruksmark mm. eller man Men visst är det en fastighet. Men oftast, det var i alla fall inte det jag tänkte på i fastighet i detta fallet. Och Det är ju en annan typ av investering egentligen. Vad Eller? tänker du då? För jag tänker att om man köper skog, ja. då tänker jag att, okej okay, då har man ju inget hus som man behöver sköta om på det Nej. viset. Med, alltså man anlitar någon till att... Ja fast har du en skog så behöver ju skogen gallras och den behöver ju mm. skötas och tas hand om. Men det är det i samma utsträckning? Jag bara får för mig att det är liksom lite lugnare på något vis. Du har inte att göra det med hyresgäster och så. Nej men jag tror att det handlar om, alltså du behöver gilla den problem, de problemen som en investering för med sig. Mm. Alltså, ja, vi har ju inte valt att satsa på fastigheter. Utan Nej, jag, ju... jag har en fråga här, där någon, någon ställer varför ska man investera i fastigheter? Mm. Och det är precis... Nej, men jag, jag, jag tror att det handlar om att, att titta på, alltså gilla, när man investerar i en investering så kommer man få en massa problem mm. med den och det är olika problem i olika investeringar. Problemet med fonder och aktier är det väldigt enkelt, de ringer inte till dig, du kan dem med någon hundralapp. Problemet med fonderna är att de kan gå upp 50 ena året och de kan backa 50 andra året så att du har väldiga svängningar i världen. Mm. Uh, en fastighet till exempel då har du väldigt regelbunden inkomst, alltså du vet på månadsbasis hur mycket pengar du kommer att få ut. Du vet Du kan göra en underhållsplan så du vet exakt vilka utgifter du har de kommande 10 åren. Du vet exakt vilka inkomster du har. Så på det sättet är det en väldigt stabil, väldigt lugn, väldigt trygg investering. Å andra sidan så handlar du, har du hyresgäster och då behöver du gilla det. som på en, en fastighetsägare som jag träffat vid något tillfälle, Annika, hon drev ju camping innan. Och du vet, hon var så här, du vet jag lärde mig namnen på alla på campinggäster, så alltså när jag började investera i fastigheter, alltså det var så mycket enklare för plötsligt, de flyttar ju inte liksom varannan vecka. Utan jag behövde inte lära sig namn lära. Hela tiden. Nej, utan jag kunde liksom ha kvar den här relationen och hon tar hand om dem och skickar dem, och uppskattar dem. Och och skickar. Lägen, ja, hon har ändå rätt många lägenheter. Ja, jag tror hon har 500 lägenheter. Mm. Så hon älskar ju den där grejen. Och så så, att ta att göra med människorna ja. som bor där Våra andra kompisar Filip och Jenny som också har fastigheter, de älskar det här utveckla, automatiserat för, för, för liksom, hjälpa hyresgästerna trivas, alltså hela den processen. Eh, jag, och och, jag känner stor beundran för dem, men jag tänker med vissa problem som uppkommer, som ja, du säger, att man kanske har någon hyresgäst som man behöver Ja, som inte kan bo där längre till ja. exempel och då måste man ha, ha tålamod och gå igenom de juridiska processerna som det innebär. Och så och det, ja. man de behöver... har det tålamodet och är ja. behöver... lugna med det. Ja, det, är så, det är så här i detta spelet. Ja exakt mm. och det är det, det jag menar. Så att jag tror att det handlar lite om att välja en investering som passar ens humör och passar ens intresse. Ja, jag ser det inte omöjligt att vi kommer att investera i någon fastighet längre fram. Men då tror jag att det kommer att vara i så pass stor fastighet att man kan ha någon som driftar den. Alltså som gör liksom vaktmästeriet. För Det är också en sån, köper du en mindre fastighet, ja då kanske blir, jag du ha vaktmästare så äter du upp det för mycket av vinsten. Får ja, då får man med. åka liksom kanske en halvtimme eller en timme till sin fastighet och fixa det där. Mm. Så att, äh, Jag tror att det är lite upp till en själv, men om jag ska säga fördelen med fastigheter det är att det är att det är väldigt förutsägbart, det är ett stabilt kassaflöde, det är enkelt att belåna, du kan få stora lån på de här fastigheterna. Och du har eh, också det här att du faktiskt du kan öka värdet på dem skattefritt. Att har du intäkter och du renoverar, har utgifter för fastigheten, så ökar förhoppningsvis värdet på fastigheten eller att du skriver ner det bokförda värdet. Och då bygger du ju faktiskt en förmögenhet med oskattade pengar. Med mm. lite slarvigt eh, sagt, men men det är liksom principen. Mm. Så att du har en bra hävstång på, på pengarna i en, i en fastighet. Det kan du ju och ha på aktier också men återigen volatiliteten, svängningarna i aktier och värdepapper är mycket, mycket större. Mm. Så att det beror på lite, gillar man, hur gillar man, vilken risknivå gillar man? Mm. Absolut. Jag tänker faktiskt att vi ska, nu, nu ha, tror jag att vi har pratat ungefär 20 minuter. Så tror vi, att vi skulle kunna ta den sista här. Det är... okay. Det är mycket kring, alltså du får en del frågor kring om det finns en bostadsbubbla. Okej. Okay. Och, och vad är bästa råden? Skulle du bara kunna ta någon minut och, och säga Nej. någonting om det? Nej, faktiskt inte. Jag tänker att vi tar nästa avsnitt som kommer om ett par dagar. Så, bör, vi ta... så börjar vi med ja, men Toppen. Så, för, så kan det vara cliffhangern till det. Och eh, jag tänker också så här att har du frågor som du skulle vilja att vi tar upp, <coughs> gå in på frågor och svar på, eh, på bloggen. Och skriv in dem där. du får, alltså, där är så många duktiga läsare som svarar på de här mm. frågorna. Så ibland så bara godkänner jag dem utan att ens liksom så här, för jag, jag kan inte bidra bättre än vad de andra Nej, läsarna de har, har. De har uttömt ämnet. De ja. har och det tycker jag är sjukt häftigt. Så Ett stort tack till dig som hjälper andra genom att kommentera. Tack för att du lär oss nya saker också, för mm. ibland så är det så här, gud detta hade jag ingen aning om själv. Och verkligen, har du frågor så liksom skriv, skriv dem där. Så tack för att du följer oss, hoppas att du gillade det här avsnittet och så ses vi om ett par dagar igen.